Nu ska vi prata rita cirklar med passare. Mycket bra grej. Har du koll på det här med cirklar förresten? Runt en cirkel kallas för omkrets. Mot ett tvärs över en cirkel via mitten då. Det kallas för diameter. Och en halv diameter, alltså från mitten och ut i kanten på en perfekt cirkel, kallas för radie. Omkrets, diameter tvärs över, halv diameter, radie. Så säger ni att vi skulle vilja ha en cirkel som är att diametern ska vara 10 cm. Okej. Hela diametern ska vara 10, då måste ju radien bli hälften, 5 alltså. Okej. Fram med stålskalan. En passare består helt enkelt av två ben. Ena benet är som en syl, den är spetsig här för att få grepp. Och den andra, där sitter pennan som ritar. Här uppe har vi en liten skruv. Och den ser till att de här benen inte kan fara isär. Men om man vill flytta på den då, så måste man lossa den där skruven lite grann. Så. Och då ser jag upp stålskalan. Då skulle vi ha 5 cm radie, så sätter nålen på 5. Eller på 0 och pennan på 5. Så. Nu ska jag rita ut det på den här plywoodbrädan här. Plywoodskivan. Det som är så bra med den här nålen är att man kan smacka in den lite, så sitter den för sig själv till och med. Men utan det är för att den ska få bra grepp. Plus att om du ska göra ett hjul och ska borra här. Och har kanske ritat av en mugg istället. Då vet du inte var mitten är någonstans. Men i och med att du använder passare så blir det ett litet märke där. När man ritar med passare. Det brukar en del tycka är lite svårt. Så, men gör så här. Luta den lite. Så att den liksom ritar lite på snedden så här. Då brukar det vara lite lättare att följa med. All right. Ska vi kontrollmäta här. Är det verkligen 10 cm tvärs över? Jajamän! 100 mm, 10 cm. Perfekt. Okej, men nu ville vi ha en cirkel innanför den här också. Den skulle ha diametern 8 cm. 8 delat på hälften. Det blir 4. Okej, nu gör jag om proceduren. Fram med stålskalan. Lossa på skruven. Se till att ena benet är på 0 och andra ska vara på 4. Dra åt skruven. Kan du köra i samma hål här? Och där! Supersnyggt! Mycket bra, mycket bra. Så den är väldigt användbar, passaren. Framförallt när du ska rita runda saker, för det är svårt att göra för hand. Lycka till!